Tunnan här i Stockholm. 10 år sedan, ett decennium sedan vi i stora... Jag var så nervös att jag fick byta trosor 3 gånger på vägen. Det var riktigt jobbigt. Så men vi tänkte köra en gammal god låt. Kanske nytt krom. Adina till kronen. Adina gillar den. Ja, den är faktiskt rätt svår också. Det är tisdag kväll och skymningen faller på. Jag sitter i baren och börjar fylla till som bäst. En röta färs och en bartender som är sned. Kan det bero på mitt som är när han inte ser. Och utanför stressar folk förbi. På buss i cykel och i bil. Inte bil, jag bekymrar när jag har inte bil. Vad fan är mina nycklar? Mattias, kan